strax Stadskampen. Jakten på 50 kilo guld fortsätter. Vi följer Kajsa Bergqvist i hennes jakt på nya medaljer. Se världens främsta friidrottare i Golden League-galan från Bryssel ikväll 21:30. Då andra världskriget skördade som flest offer fanns det bara ett hopp kvar. I don't understand. You want these people, my people, I want my people. Who is that man? I'm Schindler. Liam Neeson. People die. It's a fact of life. What do you want me to do about it? Nothing. Ben Kingsley. The list is an absolute good. I Steven Spielbergs Oscarsbelönade mästerverk Schindlers list, söndag 21:30. Tre män med en gemensam dröm. Helst skulle jag vilja vara född för 100 år sedan. Eller 150 år sedan, vart det här är. Verkligen vart det riktigt cowboy. Men det går ju inte att tänka så nu, utan man försöker förverkliga det livet man har för tillfället. Då. Svenska drömmar, måndag 21:30. Från Pulitzerpristagaren och författaren av Rötter. En storslagen berättelse. Ett drama som sträcker sig över generationer. En mor och hennes två söner. Och kampen om att sammanföra en splittrad familj. Och offra all kärlek man har för en enda sak. Följ mamma Floras familj tisdag 8:00.